Breaking up shouldn't be this hard. I just wanted a friend so you can keep your heart, keep your heart. No more fights and no more debate. Ska du ha det där penslinet? Ett penslin är blå. Och den här som jag röker sönder, jag kastar den. Ja. Jo. Tried it only made me cry, and now there's nowhere to go from here. We hit a dead end, why you letting me know. Välkomna till ny video, ännu en skit sorglig video. Men nu har vi varit här igång här hela dagen. Jag har hållit på i veckan med igår, fredags. Så klippte jag gräset, här var det gårdsplan och paddocken typ 9:30. Då torkade jag av köksluckor och dörrar och sånt där. Tvättade, bytte till sängarna liksom. Sen idag så är det lördag. Och då har vi varit igång hela dagen. Pontus och barnen och hans nya har varit här. Så Pontus har putsat fönster. Och jag och hans tjej har burit ner massa möbler och tömt ovanvåningen. Nu blir det om ungarnas rum, städat där uppe liksom. Så nu är ovanvåningen klar. Allting är färdigt här nere inför att fotograferas och han kunde inte putsa alla fönster för solen var för stark. Torkade direkt så att nästan alla, men vi får ta resten till visning istället. Men ja, nu sitter jag här och tittar ut över min fina gård, min fina gräsmatta. Fotografen kommer 10:00 imorgon, så ikväll har jag mer att fixa. Jag ska städa upp i stallet, jag ska torka av ena trappan, väggen, ungarna har kladdat. Ska klippa över gräset en gång till för att det är så mycket dött gräs som ligger och vissnar och är brunt. Så jag klipper det rätt så högt och mosar det en gång till så kanske det inte syns, blir lika mycket korvar liksom till imorgon när jag fotograferar. Vi har satt i ordning här på uteplatsen nu. Vi har fyllat en hel hästtransport med grejer. Jag har sorterat ut massa kläder som jag burit ner i källaren så länge. Och ja, jättefint. Så är det. Hela den här veckan har gått till detta. Det känns skittråkigt. Det känns så jävla tråkigt att slösa tid på det. Och jag fint och sånt för att sälja och så vill jag inte. Jag ska inte hålla på och tjata om det mer. Jag ska fortsätta fixa lite hemma nu i alla fall. Så får ni väl ha en liten uppdatering med videos på hur fint här är sen. Jag får ta ett varv och filma ikväll. Njuta lite av allt fint vi har byggt ut. I've been selfish and I wasn't thinking, 'cause I still love someone else. I just tried to feel something that wasn't there, no, 'cause you were never mine, I was never yours. I'm so sick of hiding it, my heart's not in it. It's ever been, and I'm tired of fighting. I fucking hate that I've been lying for all of these years. You asked me all about her, and I said you got nothing to fear. That I'd let her go. And it's not okay, it's not alright. I held you close when I was down, but honestly, it's always gonna be somebody else. I just try to feel something. Alltså jag kan verkligen inte fatta att det är sant, alltså, att inte jag ska ha detta längre. Jag kan inte fatta det. Det känns bara så overkligt, alltså, som att det inte händer på riktigt. Och speciellt av någon anledning, speciellt denna vinkeln. Alltså när jag tittar här. Det tycker jag är värst av allt, alltså. Jättekonstigt. Men det är bara så fint. Tänk att här fanns liksom ingenting. Här fanns ingenting. Här var bara gräs. Över hela. Och så har vi byggt upp allt detta. Så jobbigt nu när man gör vid här hemma. Att det blir så himla fint. Jag blir så arg. Jag blir så irriterad och ledsen.
för att vill livet liksom. Många tycker säkert att det är så himla löjligt liksom, att vadå, det är bara en gård. Du kan köpa en annan. För mig är det inte det. För mig är det ju, detta är så viktigt för mig. Jag ska kolla. Det var så mysigt, fint. Jag älskar ju detta. Det är jättejobbigt. Jag sätter och klippa gräset nu. Jag ville klippa det en gång till för att det här skulle försvinna. Sen lite ogräs jag tänkte ta och jag ska sopa av stallet. Det är en liten hög med bajs. Nu ska ut. Lite koppar och bär in i diskmaskinen. Så bör vi åka upp till hästarna och kolla till dem. Sen är det dags imorgon. Vi får se hur lång tid det tar innan annonsen kommer ut, men det brukar gå rätt fort. Kolla här då. Tintin, nej. Alla hästar har rymt. Det passar ju bra idag ju när de kommer och ska fotografera. Och jag har massor att göra. Felis, kom här. Det är tur att det bara är två. Alltså detta är mitt. Ingen annans.
Och jag får panik alltså. Jag vill inte. Jag vill inte alltså. Helt hopplöst, alltså. Jag kan inte sluta böla. Alltså, jag har så mycket att göra idag med. Jag ska städa hela huset. Alltså dammsuga och tvätta golv i hela huset. Jag ska bara äta frukostost. Jag vill inte det här alltså. Klockan är snart 10, sponsor rullar nu snart in och sen kommer fotografen. Så är det dags, jag har... Jag är färdig med allt nu. Nu är det jättefint. Superfint. Kom igen nu. Fotografen är nu. Jag ska gå in natt. Så då har fotografen varit här och alla har åkt igen. Jag klarar inte att hantera det alls, så jag fick gå och gömma mig. Jag har suttit och gömt mig flera timmar. Jag kunde inte vara med alltså. Jag hade tänkt att det skulle vara lite... Alltså att jag... I vissa perioder så kan jag tänka att det är bara liksom att acceptera läget. Och att det kanske blir bättre sen. Men så fort det blir verkligt så här, att man liksom... Som nu fotografen kommer och... Att Pontus är här och han liksom tycker det känns skitbra. Alltså, jag vet inte, det blir så verkligt då. Det är då det blir svårt att hantera det, när verkligheten kommer ikapp, liksom. Så att detta här är riktigt, riktigt tufft för mig. Så mycket som jag har bölat nu denna veckan, och speciellt sista dagarna, alltså. Fy fan, det känns typ som att någonting har dött. Som att... Ja, jag vet inte, det är svårt att förklara, men det känns som att liksom en del av en dör. Att det hade varit en helt annan sak om man hade något bättre som kommer liksom. Att det fanns en mening med att man gör det, men nu gör jag det liksom bara mot min egen vilja. Bara för att man är tvingad till det. Och det känns så onödigt att man har lagt så mycket tid på detta och lagt så stor del av sitt liv i detta. Alltså, får man börja om på noll. Och så börjar jag om med inget. Jag kommer inte ens äga något. Jag kommer bara hyra. Alltså. Det är så jobbigt att acceptera den tanken. Liksom. Att. Typ allt var förgäves. Det var inte så att jag gjorde detta. Liksom för att någon annan. För att jag ville säga. Jag ska bygga upp detta. För att vi ska tjäna pengar på det. Utan jag gjorde ju detta. För att här ska jag bo. Här vill jag göra det och det. Och alla framtidsplaner. Och liksom.
älskar läget, jag älskar mitt hus, allting är som jag vill ha det, som vi vill ha det. Och jag kan inte acceptera det. Jag bölade liksom hela kvällen igår med jag gick och gjorde grejer hemma. Sen vaknade jag morse och började direkt. Och nu är klockan typ 1:30 och jag har fortfarande slutat. Alltså jag har bölat konstant hela dagen. Hela morgonen när jag städar så bölar jag. Jag bölar konstant sen fotografen kom. Det är helt sjukt alltså. Jag trodde inte ens att jag skulle ta det så hårt. Men detta är helt sinnessjukt. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Ikväll kommer min bestis. Ska vi rida en runda? Men nu funderar jag på om jag bara ska köra en sväng. Komma ifrån hemifrån så att man inte påminns hela tiden. För nu är det så jävla fint alltså. Det är så fint när man går och tittar på allting. Allt som vi har gjort och allting som jag har gjort. Jag var helt inställd på att jag kommer att lösa detta. Så jag kommer att lösa detta. Och det hade jag gjort, men det hade varit så att de bundna räntorna går ut precis samtidigt som jag har liksom satt min tidsgräns till att då ska jag ha ökat min inkomst så att jag kan ta över lånen. Och just då så går räntorna ut. Liksom, vad vill livet? Vad är meningen med... Så är det.